Hallå! Hallå, hallå! Välkommen till uppgift 4 under högskoleprovet som skrevs den 8 maj 2021 på provpass 2. Vi kommer tillsammans här gå igenom hur man löser den här uppgiften, hur man kan tänka när man löser den här uppgiften och vad som är viktigt att ta med sig. För er som följer de här filmerna med hjälp av boken Glömt matten så är det kapitel 8 jag kan rekommendera att ni läser. Den kombinerat med kapitel 9 så får ni lite information om bråkräkning och förenkling då av bråk. För det är precis det den här uppgiften handlar om. Vi har ju nämligen fått ett bråk här. 3/5 delat med 2 - 11/10. Och så har vi då i vanlig ordning fått 4 svarsalternativ och vi ska ta reda på vilket som är det korrekta. Det första vi kan notera är att svarsalternativen också ges som bråk. Och det här är ju bra. Det betyder alltså att den här uppgiften egentligen går ut på att vi ska förkorta eller förlänga det här bråket på ett sådant sätt att vi kan förstå då vilket svarsalternativ som är rätt. Så vi skriver ut bråket. Vi har 3/5 som vi sedan då dividerar med 2 - 11/10. Det första vi kan göra det är att försöka förenkla nämnaren så att vi får den som ett bråk. Och då skriver vi det här. Vi har 2 - 11/10. Det vi vet är ju egentligen då att ska vi ta minus eller subtrahera bråk, då måste vi ha nämnarna som lika. I det här fallet så har vi ju en 2 här, den har ingen nämnare. Men det kan vi ju skriva som att den har nämnare 1 då, 2 delat på 1 är ju 2. Så, då vill vi alltså förlänga det här bråket så att den också får nämnaren 10. Och det kan vi göra genom att multiplicera med 10 på båda sidor. Sådär, så vad får vi då då? Jo, då får vi 10 gånger 2, det är 20. 1 gånger 10, det är ju 10. Minus 11, 10. Genom att göra på det här sättet så har vi nu alltså fått 2 bråk med samma nämnare, vilket betyder att vi kan använda ett bråkstreck, alltså 20 minus 11 tiondelar. 20 minus 11 är ju som bekant 9, alltså 9 tiondelar. Det betyder att vårt ursprungsbråk kan vi då förenkla till 3/5. Och så skriver vi delat med 9/10. Sådär, nu har jag tagit det här stora bråkstrecket och satt det snett istället. När det kommer till att dividera bråk så då vet vi att det finns en väldigt enkel regel där. Det vill säga vi tar och byter plats på nämnare och täljare och sen multiplicerar vi bara nämnaren och täljaren. Det vill säga vi tar 3 delat på 5 gånger det här bråket fast där nämnaren och täljaren har bytt plats. Så här. Väldigt enkel regel. Men som sagt, läs kapitel 8 och kapitel 9 i boken ifall det är så att ni känner er osäkra på det här steget. Sedan kan vi alltså ta 3 gånger 10 och 5 gånger 9 enligt de här reglerna då. Nu kan vi börja kolla våra svarsalternativ här och vi ser att det finns ju egentligen inget bråk som uttrycks på just det här sättet. Det betyder att vi troligtvis kommer behöva förkorta det här en del och förenkla. För att göra det så kan vi skriva talen i sina beståndsdelar. 10 vet vi ju är 5 gånger 2. Så då kan vi skriva det på det här sättet. 5 gånger 9 vet vi är 3 gånger 3. Och sen kan vi stryka 5 mot 5, 3 mot 3. Kvar blir alltså 2/3. Så det här är också en sån vanlig metod att man skriver talen i sina beståndsdelar och stryker de som är samma i nämnare och täljare. Kvar har vi då fått 2/3. Och genom att titta i våra svarsalternativ så ser vi att alternativ D är rätt svar.